But her looks were too sad. So I try a little bit. Precis som Mika sjunger om att han skulle vilja vara lite mer som Grace Kelly, så tror jag att vi alla har förebilder. De här förebilderna kan ju förändras under vårt liv. Exempelvis kanske börja med Bamse när man är liten, bli Johnny Depp när man är större och en affärsman när man är vuxen. Och på samma sätt som våra förebilder förändras, så förändras även svenska språkets förebilder. För det är inte bara vi som individer som kan ha förebilder, utan även ett språk kan ha det. Svenska språket har haft ett antal förebilder under årens gång, och jag ska nu ta med er under de tre modernaste förebilderna vi haft. Tyskan, franskan och engelskan. Och visa lite på hur de har påverkat vårt språk. Häng med så får ni se. Anledningen till att det blev tyskan som blev förebild för det svenska språket på 1300-talet var för att Hansans inflytande ökade i Sverige. I och med detta så flyttade många tyska köpmän och borgare till Sverige och började etablera handeln här. Därav är många av våra ord för handel tyska från början, såsom köpman, skomakare, betala, mynt och ränta. Under 1700-talet så var det franskan som blev det språk som var ideal för svenskan. Anledningen till detta var att man såg det franska modet och kulturen som både fin och modern under den här tidsperioden. Det är därför inte konstigt att de flesta ord som har med mode och kultur att göra kommer från franskan, såsom maräng, dessert, kostym och ridå. Det tredje och sista språket som har fungerat som en förebild för svenskan är engelskan, som fick sin stora genomslagskraft som förebild först på 1900-talet. Anledningen är främst USA:s inflytande över underhållnings-, teknik- och sportbranschen. Det är således främst där vi har lånat in ord, såsom bartender, action, curling, e-mail och mountainbike. But her looks were too sad.